Ja, gemensam marknadsföring i projekt CBSmallPorts. Om jag tar lokalt från Söderhamn, hur marknadsför vi oss? Ja, vi försöker med näbbar och klor att tala om att det finns till både medborgares nytta och till naturligtvis gästande besökare. Det är ju ett uppdrag vi har i vår kommunala värld. Vi har trycksaker, visitorganisationen i Söderhamn vet ju vad vi håller på med, så de sprider via sina kanaler. Vi har ett väl utvecklat samarbete under varunamnet Jungfrukusten, eller destinationen Jungfrukusten, där vi då samverkar med grannkommuner. Står på mässor och så vidare. Så det känns ju inte så långt egentligen att ta nästa steg ut på Östersjön för våran del. Vi vill gärna vara med och synas längre ut. Så vad har då projektet gjort? Nu pratar jag alltså om det Work Package 2 i projektet. Den delen startar ju med liksom lite frågeställningar kan man säga. Vilka hamnar ska vi använda oss av i det här projektet? Det blev i slutändan summa cirka 80 hamnar, varav 40 på den svenska sidan. Jag berättade lite grann inledningsvis också om hur vi valde ut de här hamnarna. Det var ju självklart de som deltar fullt ut i projektet med investeringar, samt då hamnar som tidigare har varit delaktiga i Central Baltic-projekt. Så summan hamnar där. Jaha. Och vilka är de hamnarna? Hur ser de ut? Var ju frågan då, för alla hamnar är olika. Ja, det är av varierande grad. Och det tog vi reda på genom enkäter och undersökningar som sammanställdes. Och en fråga också i enkäterna där det var just då, hur marknadsför vi oss? Ja, jag berättade hur Söderhamn har gjort och gör. Och andra fick ju berätta sin version av sin marknadsföring. Men nu då under taket SmallPorts, vart vill vi nu? Ja, vi är ju satt att så att säga jobba för samverkan och gemensamt marknadsföra oss. Och det arbetet pågår, det är långt ifrån klart. Men så långt vi har kommit i den delen, det är att det har tagits fram en image map, alltså en vikbar folder, eller jag ska säga ett utkast, för den är inte riktigt klar, men ni ska få se den alldeles strax. Vi jobbar på att framställa ruttförslag, sailing routes, som ska då vara lite säljande för de här olika regionerna som är delar i Central Baltic. Det görs i skrivande stund inspirerande filmer. Vi kommer att använda också lite gammalt material från Portmate. Ni kommer att få se en sån bild också. Och vi tänkte att vi skulle synas på båtmässor. Redan i fjol var det ju tänkt att vi skulle delta både Düsseldorf, Helsingfors och Stockholm. Men så kom ju den här coronapandemins eländet och satte käppar i hjulet. Så det blev ju inte av. Och just här och nu så är det osäkert och oklart om det blir någon till vintern också. Men vi hoppas och tror att det kommer att bli lättnader så att vi kan genomföra båtmässorna. Det kan man säga är det som går. Och det går ju till på så vis att en representant eller flera från varje deltagande land jobbar ju i den här delen av projektet och har månadsavstämningar, månadsmöten, ja, där vi enas om olika strategier och hur vi nu ska tänka. Så alla är ju synnerligen delaktiga för att få till den här gemensamma marknadsföringen. Jag tänkte jag skulle visa den här kartan. Nu vet inte jag riktigt, kommer den upp på era skärmar? Nu måste nog jag ändra någon inställning här. På något vis ska jag göra det här, tror jag.
riktigt vad jag ska göra nu. Jag trycker escape där en gång. Och så slutar jag dela. Och så börjar jag dela. Men nu, ser ni någon fin bild där nu? Jag har ju min kollega Elin med mig här som visar upp på sin skärm. Ja, nu syns det. Ska vi ta och zooma ut den lite grann. Det var lite väl kraftigt det där. Om vi tar sådär någonting då. Det här kommer då att bli en vikbar folder som är tänkt att dela ut vid mässor och i gästhamnar och lite överallt. Som då ska ge liksom en översiktsbild över Central Baltic. Det är ju först när man ser en sån här översiktsbild, tycker jag i alla fall, att man som utlänning eller som långt bort ifrån ser att wow, Östersjön finns det alltså att välja på. Namnet här, Dozens of Boating and Sailing Destinations. Ja, det är ju lite talande just för Central Baltic då. Att det är olika regioner som man kan välja att segla i. Huvudmålgruppen, den kan ju sägas, är kontinenten Tyskland. RGS och Dick nämnde ju att man vill ju försöka konkurrera lite grann till och med Medelhavet. Och ja, varför inte? Titta vad mycket fint det finns. Så den där kommer att distribueras. Det är lite finlir. Några pluttar som ska flyttas lite grann. Innehåller också då lite text om varje region. Så man kan läsa sig till och bli inspirerad. Att faktiskt ta sig lite nordvart upp till vårt område kring Östersjön. Så den jobbas det på för fullt. Och kommer att distribueras så småningom. Nu ska vi se om jag är tillbaks. Är vi tillbaks på bildspelet nu? Ja. Vi tar sista bilden här då. Och då är det de här inspirerande filmerna som jag nämnde. Produceras i skrivande stund. Kring Finland och Estland vet jag. Här över Jungfrukust-avsnittet. Då kommer vi att använda oss av filmer som är gjorda i Portmate. Vi ska se om vi får fram den också. Varför ser inte jag den här? Hjälp mig, Elin. Show all windows. Kommer inte upp här. Jag har väl inte riktigt tekniken med oss här just nu, kan jag ju säga. Jag ska göra ett försök till. Nej, jo där, nu ska vi se. Om vi hoppar över annonsen. Så kanske det blir något. Då är vi helskärm. Hur ser det ut, Elin? Kommer det någon bild för dig? Så, varsågod.
Så där, då tror jag att vi har fått oss ett litet smakprov faktiskt, som vi kanske kan vara nöjda med. Jag vet inte vad jag har någon konstig bild på skärmen här framför mig. Jag vet inte hur det ser ut för dig, Elin. Det ser bra ut där. Då är det säkert bra, för Elin litar jag på. Hörrni, det där var vad vi ville berätta om pågående projektet Central Baltic SmallPorts. Så har ni fått en liten inblick i vad vi håller på med. Och jag vill ju betona att vi är fortfarande mitt i projektet. Det kommer att pågå ända fram till september nästa år. Färdigställande av våra investeringar och framförallt den här marknadsföringsbitarna. Och vi hoppas ju verkligen också att pandemin släpper taget om oss, så att vi får faktiskt åka runt kring Östersjön och träffa varandra och se på varandras ställen. Det är ju liksom det som är tanken också med utbyte i projekten. Så, stort tack från mig.